Vi ska lägga till en länk och igen börjar vi med att aktivera redigering. Vi går till aktivitetresurs, väljer URL och lägger till. Och i fältet för extern URL ska vi klistra in. Och då går vi till den sida som vi ska länka till, markerar hela adressen och väljer kommando C. Man kan också högerklicka och kopiera. Jag sätter markören i rutan och väljer kommando V. Under utsände kan jag välja på vilket sätt den externa länken, den externa sidan, ska öppnas. Vi kan bädda in den så att den ser ut att finnas inuti Moodle. Vi kan öppna den på helt vanligt sätt så att det beror på browsern om den öppnar den i en flik eller i ett nytt fönster eller som i en pop-up-fönster. Och väljer vi att den ska öppnas i ett pop-up-fönster så kan vi definiera storleken på fönstret här. Och då jag klickar på länken så öppnas sidan enligt den storleken som jag hade angivit.